Huvudinslaget i det här informationsprogrammet handlar om djur, men först några korta meddelanden. I förra programmet så berättade vi om att Rils IF kommer att låta ut såna här t-shirts på inbetalningstalonger. Nu kommer man att dra 10 vinnare på talonger som kommer in före den 23 maj. Och så lite flyttnytt. Ögons avdelning 29 finns nu på plan 12 i ögonhudhuset. De flyttade från plan 11 där nu hudklinikens annexavdelning flyttar in och byter dessutom nummer från avdelning 29 till avdelning 128. På plan 11 i det här huset finns alltså hudklinikens avdelning 28 och avdelning 128. På plan 12 finns ögon avdelning 14 och avdelning 29. Jag är skön och sval, tyst och stadig, halksäker och ryggvänlig. Jag finns i brunt och vitt, storlek 34-46. Du kan beställa mig genom företagshälsovården, där det också kommer att finnas provexemplar. Vill du veta mer om mig kan du ringa företagshälsovården. Den 1 juli i år så träder en ny djurskyddslag i kraft. Huvudpunkterna i den här lagen är att man ska inrätta en försöksdjursnämnd för att få en central samordning av försöksdjursverksamheten i landet. Forskarna ska, är det meningen, anmäla sina djurförsök till en etisk nämnd som avgör om försöket är etiskt motiverat. Distansuppfödda djur ska endast användas. Och med det menas att man använder djur som kommer från särskilda uppfödare och de har godkänts av Lantbruksstyrelsen. Man vill för övrigt sträva efter att minska antalet försöksdjur och stödja alternativa forskningsmetoder. Det här var lite om vad lagen innehåller och vi tänkte visa lite bilder ifrån djuravdelningen här på RIL och prata med en djurskötare och dessutom visa ett exempel på en forskningsmetod. Evert Andersson, du är äldst i gården här på den här djuravdelningen. Ja, det är jag. Jag har varit här sedan 1960 och då hade vi bara ett litet hus stod på den här tomten ungefär där vi började. Kan du berätta lite grann om vad det är för djur ni har här? Det vi har, de minsta djuren är möss och sen har vi råttor, sen har vi marsvin, kaniner. Vi har 2 apor och sen finns det grisar på farmakologiska avdelningen. Någon, vi har tillfällen har vi haft katter också, men just nu har vi inte haft några sedan januari månad. Djuravdelningen ligger ju inom Clean Backed Lab. En del. Detta är en gemensam djuravdelning för både regionsjukhuset och för Linköpings högskola, universitet. Så vi har gemensamt där och vi arbetar gemensamt. Jag är för Clean Back Lab och sen är det 3 som arbetar här för högskolan. Sen är det en som sköter grisarna. Det har med det här att grisarna får inte tas in. De kommer ju från Tyskland som ni kanske har hört och de måste gå i karantän. Men då får det vara en speciell som bara sköter grisarna som inte har kontakt med andra djur. Och därför har det en speciell gris för att vårda det. Grisarna kommer från Tyskland. Var kommer resten av djuren ifrån? Ja, vi har haft uppfödare här. Marsvinen har jag haft samma uppfödare under alla de här åren jag har varit här. Kaniner har vi också samma leverantörer på. Råttor och möss kommer från Anticimex. Aporna har vi köpt genom Statens bakteriologiska laboratorium som har importerat dem. Och har dem i karantän alltså tills vi får överta dem här. Vad kostar såna här djur? Marsvinen kostar 22 kronor. Kaninerna 45 kronor. Råttorna går omkring samma pris som marsvinen. Kan du nämna några områden som djuren används inom? Kirurgarna använder ju en del för sina prover. Alltså de kanske vill prova nya metoder, nya ingrepp. Prova medel, alltså
så för att få fram bättre läkningar och så vidare. Vi använder dem i fogen för blodtappning. En del använder blodkropparna, andra vill ha plasma. Vi har marsvinen för tuberkulos och det är en ganska stor del av vårt arbete här. Vi har cirka 3000 prover på året på den här regionen. Det omfattar då hela Jönköping, norra Kalmar och Östergötlands län som vi får prover ifrån. Öron gör en del, har en del kaniner och även haft katter i vissa tillfällen. Katterna har vi inte haft mer än 15-16 stycken på ett år, så det är ingen stor artikel här. Råttmössen användes på forskningscentralen mycket. De använder ju, de provar läkemedel och andra saker på dem. Jag känner inte till allt vad de gör, men det är en del av dem. Och likaså råttorna används i forskningen. Ja, Evert, här har ni marsvin. Vad gör du med de här? Detta har vi för tuberkulinprövningar här på regionsjukhuset. Och vi har ungefär 3000 prov om året. Tuberkulosen är inte som folk tror på retur, utan det är så att den kommer tillbaka. Det har faktiskt ökat de sista åren. Enligt statistiken. De här djuren har vi här nu gå i 6 veckor från den de injiceras. Och sen öppnas de och undersöks om det har blivit tuberkulösa förändringar här. Sen har vi nästa körtelstation ligger här vid där de stora kärlen kan grenas. Och tuberkulosen vandrar vidare upp i mjält och lever om den är starkt infekterad. Leif Jakobsson, det här är dina försöksgrisar. Ja. Det stämmer. Det är en särskilt långsamväxande minigris som vi importerar från Tyskland. Vad är det för försök du gör på de här grisarna? Ja, det är åderförkalkningsförsök. Du utvecklar åderförkalkning genom att blanda ägggulepulver och kolesterol i kosten åt dem. Är det inte svårt att få in grisar från ett annat land? Ja, det är ju särskilda importbestämmelser när det gäller djur, så att vi har tillstånd av Lantbruksstyrelsen att importera de här djuren. Varför använder man inte svenska grisar? Ja, de växer så hiskligt fort så att inom ett år så växer en svensk gris ett par hundra kilo. Det ser ganska rent och snyggt ut här. Är de lättskötta? Ja, det är väldigt lättskötta djur. De är väldigt renliga av sig om de får tillfälle till det. Vad händer med dem när du har gjort de här försöken färdigt? Ja, i slutet av försöken så avlivar vi djuren och tar ut kroppspulsådern som används för olika typer av analyser. Och sen själva djuren bränns i sjukhusets destruktionsugn. Är det plågsamma försök du håller på med? Ja, det anser jag inte att det är. Kan man tillåta sig att föda upp grisar och som vi äter sen så kan man också tillåta sig att göra försök på dem. Vi avlivar den genom att ge dem en överdos av narkosmedel så de dör väldigt smärtfritt. Vi har nu förflyttat oss till operationsrummet och vi ska fråga Leif vad det är han håller på med här nu för försök. Ja, vi håller på att pröva en ny teknik att mycket snabbare utveckla åderförkalkning hos grisar. Så därför har vi en gris under narkos som vi har öppnat huden över ljumskartären. Och jag för in en så kallad ballongkateter upp i bukaortan. Och sen så blåser vi upp den där lilla ballongen som sitter i spetsen på katetern och då kommer den, när man drar den fram och tillbaka kommer det orsaka en mikroskada på blodkärlet. Och sen tar vi ut katetern och syr ihop såret efteråt och syr även ihop artären. Hur kommer du att se resultatet sedan? Ja, efter den här processen, det startade en process nästan omedelbart, men vi tänkte det här försöket efter 1, 2, 4 veckor undersöka djuren.
och se hur den här åderförkalkningen har utvecklats. Och sen ska vi även göra en del studier på ämnesomsättningen i själva blodkärlet. Och det görs alltså vid en obduktion? Ja, djuren avlivas först och sen tar vi ut blodkärlen. Då. Hur lång tid tar en sån här operation? Ja, ungefär 20 minuter. Och grisen fungerar som vanligt efter det här? Ja, den vaknar efter cirka en halvtimme eller så. Om allting har lyckats så bör den inte ha några problem att den haltar eller så. Ja, det här var allt från oss. Hej! Hej Margareta! Har du sett några packlådor? Packlådor? Sådana som vi använde när vi flyttade från gamla delarna till de nya. Nej, det tror jag inte vi har sett någon. Ja, vi saknar massor, förstår du. Ja. Men vad har du som står där då? Ja, så menar du såna där? Jaha. De här lådorna är det som vi saknar. Som vi har lånat i Jönköping. Och vi måste lämna dem tillbaks. Och troligtvis så är det så att det står massor av såna lådor på avdelningarna. I förråd och dyligt. Och jag hoppas att verkligen de tar in och plockar fram de här lådorna. Du, det passar ju bra att du kom, för att vi håller just på att spela in ett informationsprogram. Då kan vi ju påminna om det. Och ni hörde alltså att ni kan väl titta då i era skrymslen av rår och om ni har några såna här lådor som står. Då kan ni väl lämna ner dem till vaktmästeriet. Då har vi gjort det. Vad bra. Det var alltså det sista inslaget för den här gången. På återseende. Come on.